Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turned my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. So grab the key, unlock the door. Elefantprinsessan. Spelningen. Klockan 4. Vi var överens om klockan 4. JB, han är 10 minuter sen. Ta det lugnt. Ta det lugnt, visst. Bara för att han är din pojkvän har inga privilegier. Han har rätt, Alex. Vi är här. Var är han? Toppnyheter. Ah. Vadå? Har du lärt dig klockan? Jag har fixat oss ett gig. Är det sant? Hur? Min kusin Harry driver ett café. Och vi bokade imorgon. Tycker du inte att ett café är lite väl långt? Ja, om du tycker att det är långt att spela precis in till Stomp Records. Lägg av! Du skojar! Cheferna på Stomp äter lunch på caféet varje dag. Du är bäst! Nu kan vi bli upptäckta! Nu kan vi faktiskt bli upptäckta! Det här är stort! Vid den här tiden imorgon kan vi ha ett skivkontrakt. Kan ha! Det har vi! Oh, tack Marcus! Det har begåtts ett brott här. Vem är fräck nog att stjäla Annalas juveler? Jag har mina misstankar. I synnerhet en person. Men jag fortsätter att undersöka saken. Vi lever i besvärliga tider. Och jag accepterar inte att misstankar splittrar oss. Brottslingen måste dras inför rätta. Jag anmäler mig frivilligt, jag ska fånga honom. Nej, nej, tacka mig inte. Ett stöd är belöning nog. Och ni kan vara säkra att ingen är höjd över misstanke. Inte ens du. Tyckte ni då? Kanon! Trummen är pricken över iet. Och texten är super, Alex. Det blir en perfekt låt att starta gigget med. Gig! Ja, vilket ljuvligt ord. Gig. Vi har fått ett gig. Ja, vi ses på gigget. Du, Kuru, hörde du våran nya låt? Ja, det lät väldigt högt. Tack. Jag är rädd för att jag inte kan hjälpa dig med läxorna ikväll. Ja, så är det något problem? Jag har blivit kallad till Manjipo. Jag ska träffa de äldste. Men det är säkert ingen fara. Alex, tror du vi kan lägga på mer trummor i bryggan? Varför? Ge mig ett smakprov. Okay. Så vad du säger nu är att när juvelen blev stulen var du fullt upptagen med hovets festligheter? För att jag blev beordrad att närvara. Och exakt vem beordrade dig att överge din post som beskyddare av de kungliga juvelerna? Orden kom från Diva. Övergav du din post på grund av Diva? Utför du allt som en tjänare beordrar dig? Hon sa att prinsessan krävde min närvaro på festen. Prinsessan? Minsan? Men du antyder väl inte att prinsessan skulle ha någonting med det här att göra? Självklart inte, Omar. Ingen av kungligt blod skulle kunna utföra ett brott. Bara tanken är absurd, håller du inte med? Dessutom, det är min kusins väl och ve som är viktigast för mig. Det är viktigast för oss alla. Den som har juvelen har tillgång till prinsessans värld. Tack, Kuru. Du kan lämna palatset nu.
En liten varning. Du kan bli kallad igen när jag fortsätter min outtröttliga kamp för att lösa detta förbryllande fall. Omar, vad är han ute efter? Det vet jag inte. Men var försiktig. Tills vi funnit Anallas försvunna juvel kan vi inte garantera prinsessans säkerhet. Här har vi det. Vänta, jag ska hämta Harry. Så, vad tycker ni? Jag gillar det. Jag gillar det stenskarpt. Väldigt intimt. Ja, jag tror det är schysst akustik. Så, vad tror ni skivbolagets chefer kommer sitta? Är det här stenen? Ja, det stämmer. Är det något fel, eller? Hur ska du få plats 4 personer där uppe? Och sen all utrustning? Men du har inte sagt något om 4 pers. Vi är ju 4 pers. Kunde du väl ha sagt. Vi kör alltid solo-gig. 2 pers som mest. Nej, ledsen kompis. Det är inte stort nog för alla 4. Alex, vet du, det finns en väldigt enkel lösning på det här. Det är bara lite hokus pokus och scenen blir större. JB, du vet att jag inte gör så. Men kom igen, fundera lite. Det finns inget att fundera på, jag gör det inte. Det här suger. Säger du det? Hörrni, det här är ändå en stor chans. Absolut, men inte för oss. Tänk om 2 av oss kört gig. En gitarr, en sångare. Vi syns ju i alla fall. Marcus, men häng med lite. Vi är ett band. Ett team. Ja, exakt. Vi gör ju det här ihop. Jo, det är sant. Vi har genomsökt marknadsplatsen som ni gav order om, Lord. Och? Vi hittar inte juvelen någonstans. Va? Omöjligt. Köpmännen är tjuvar allihop. De säljer stulet gods varje dag, varje vecka. Fortsätt leta. Vad kan den vara? Juvelen är min chans in i min kusins värld. Jag måste ha den. För att skingra dimman. Om du hade juvelen, skulle du då krossa prinsessan? En gång för alla. I så fall, jag vill visa dig en sak här. Vet du att Harry sa att duon som uppträdde förra året fick ett kontrakt rakt av? Jaså? Ja. De turnerar i staterna nästa månad. Vi kanske kan spela. Bara vi 2, bara för den här gången. Nej, det känns inte rätt. Och du hörde ju JP. Vi är ett band, ett team. Det fortsätter vi vara. Men först måste vi få ut dina låtar och visa din talang. Ja. Vi kanske kunde köra akustisk version eller något. Men Amanda, hon måste sjunga. Jag kan inte bara ta över, det känns helt fel. Jag vet inte, det saknas liksom en knorr. Jag sa ju att det inte funkar utan trummor. Inga trummor och låten faller platt. Gig, pff, vilket dumt ord. Det är värt ett försök. Du, Alex. Jag säger om kan du inte liksom göra något så att min röst inte låter så burkig? Jag vet, jag är inte säker. Typ vad? Du, lyssna på det här. Typ magi. Amanda, du vet att jag inte kan. Kan du visst? Okej, men jag vill inte. Jag är ledsen, men jag använder inte magi för att göra karriär. Musiken måste vara bra nog som den är. Jag fuskar inte. Jag kan inte sjunga unplugged, Alex. Det passar inte min röst. Vi tar en kort paus nu. Ditt initiativ imponerar på mig, Diva. Slut. Listigt och bedrägligt.
Gör aldrig något liknande igen. Men det här var ju faktiskt inte alls så dumt. Rent tekniskt är jag oskyldig. Och nu ska jag bara försöka lista ut hur jag kan aktivera den. Du menar att du inte vet? Förmågan att resa mellan världarna har endast Anala. Så har det varit sedan tidernas begynnelse. Nu förstår jag inte. Jag trodde Anala behövde juvelen för att resa mellan världarna. Nej. Juvelen utökar hennes förmågor. Så hon kan ta med sig andra. Nu ska jag bara slå fast hur jag aktiverar den. Hej Amanda. Vad skulle du säga om... om jag skulle testa att sjunga? Ja visst, liksom. Harmonisering av låten ger en säkert en bättre touch. Jo, men jag menade faktiskt jag typ själv alltså. Bara jag. Alltså... solo? Ja, jag menar solo. Men... jag är leadsångare. Jag vet, men det gäller bara den här låten. Jag skrev den för... den är, du vet, den känns personlig. Ja, men att sjunga är personligt för mig. Det här är min grej, Alex. Jag älskar det här. Jag vet och jag skulle aldrig ta det ifrån dig. Det är bara... jag vill verkligen göra det. För dig lika mycket som för mig. För oss alla. För bandet. Det är en engångsföreteelse, jag lovar. Jag har försökt med allting. Det går inte. Minsan. Vem är det där som kommer? Varsan? Tyst, Iva! Du borde nog titta på det här. Jag sa... Det lät fantastiskt. Ja, helt magiskt. Ja, det är definitivt inte rätt ord i sammanhanget, men tack. Ja, det var... mm. Din röst är skapt för att sjunga unplugged. Vi gör det här gigget, och som duett. Mysigt. Ja, jag vet att ni vill vara med, men tänk efter. Om Alex och jag kör gigget har vi en kanonchans att få viktiga personer att upptäcka bandet. Du menar att ni två blir upptäckta? Nej, JB, jag menar att vi blir det. JB, vi är ett team. Det kommer vi alltid vara. Men den här gången finns det bara plats för två av oss. Ja, coolt. Ja, men lycka till då. Men vänta nu, du kommer väl till spelningen va? Glöm det. Ja, om ni vill köra på så här, så okej. Okay. Men jag tänker inte bli utknuffad i mitt eget band. Glöm mig. Nej, men du skojar. JB, vänta! Nej, men låt honom gå. Han behöver lugna ner sig. Okej, nej, det kanske inte var någon bra idé. Vi kanske skulle skippa giget. Det är sjukt att missa det här tillfället. Du låter fantastiskt. Marcus har rätt. Bestäm du. Så juvelen reser när Anala reser. Så jag behöver inte aktivera juvelen. Så enkelt. Och det här visste du inte förut. Nej, det är väl klart. Du har haft juvelen sedan den kungliga festen. Anala har rest mellan världarna under den tiden. Jag gömde juvelen i skogen. Försvann den då så såg inte jag det. Men den fanns där när du skulle hämta den. Ja. Bra. Då kommer den tillbaka samtidigt med Anala. Ja, då var det klart. Åh nej. Vadå? Jag har inga plektrum, måste ha glömt dem hos dig. Marcus! Ja, men då kan inte jag spela. Jag måste hämta dem. Ja, det hinner du ju inte. Marcus, vänta!
Jag har här. Åh, tack. Du räddade mitt liv. Prinsessan, var det där nödvändigt? Jag hade inte något val. Vad betyder det? Han är här. Kör! Som brekat ser på plats. Ja, jag önskar bara Amanda och JB var det. Beredd? Hej på er. Vi tänkte sjunga några låtar för er här idag och den här kallar vi I Needed You. I'll tell you how it is. I never wanted to be here with you. And now to think of you, it's all that I can do. You make me crazy. And it's so, so hard. I'm in denial. I'm in denial. Tackar, kul att ni gillar det. Nu kommer en ny låt av Alex. I can't do this anymore. Wasted way too many thoughts. I hate to spoil your fantasy, but this is the real me. I'm done not offending anyone, pretending not to be the strong. So take these words, 'cause you're choking me. Been building up so long. Harry, kan du släppa ut mig? What it all comes down to, is I don't wanna be you. Tired of pleasing, hate this feeling. Breaking free now, got to be now. I'm sorry if you had imagined me to be someone not me. Där rök våran stora möjlighet. När jag skaffade här en rökmaskin. Kör gärna magin för din egen skull. Vad du hycklar. Amanda, jag gjorde det för bandet. Sluta. Amanda, vänta! Vad gör det att jag gick mitt i låten? Du tycker inte att det är oförskämt? Prinsessan... Jag menar, unga flickan har också känslor. Hon var mitt i ett framträdande. Du grabben, musiken var kanon. Ärligt. Men banken ger mig bara en halvtimmes lunch. Ursäkta, banken? Ja, banken. Där jag jobbar. Ja, ha en bra dag. Kure, var är Amanda? Såg du var hon tog vägen? Tyvärr, prinsessan. Jag har inte sett henne. Där är hon. Alex, det här är Gavin. Swamp Records. Hej, kul att träffas. Ja, jo, jag sa just till Mikael här. Nej, Marcus. Just det, Marcus. Jag sa just att din röst är kanon. Och du skriver, wow. Jag vill gärna att ni två spelar in en demo. Allvarligt? Ja, gillar ert sound. Så ring oss, så bokar vi en tid. Men vi ingår faktiskt i ett band på 4. Bra ring. Vet du hur många sådana band som spelar i stan just nu? Nej. 132. Vi behöver inte ett sånt band till. Jag vill ha en het duo. En duo som jag kan sälja. Riktigt, riktigt bra. Fast jag vill inte splittra bandet, så kanske vi kan spela in en demo allihop. Tyvärr. Det här är liksom take it or leave it, Alex. Du måste medge, ert sound är lite oslipat. Men som tur är så gillar jag det. Och jag kan övertyga folk i branschen om att också gilla det. Har du hört Red Engine? Såklart. Hade det inte varit för mig hade de fortfarande spelat på små kaféer. Jag fixar trippelplatorna. Jag kan göra samma sak för er. Som duo. Så hur vill ni ha det?
Tjena. Hej. Får jag slå mig ner? Visst. Gör det ju ändå. Avspelningen gick bra. Jag hörde att du körde med specialeffekter. Killen från Somp Record ville att vi gör en demo. Vi i betydelsen... Marcus och jag. Vet du, Alex, det är illa nog att ni kickar oss från bandet. Men måste du göra det värre? Nej, jag tackade nej. Jag sa att jag inte ville göra det utan er två. Du tackar nej till en demo på Somp för oss? Såklart. Vi är team, eller hur? Jag skulle aldrig kunna svika er. Ja. Jag skulle aldrig göra så. Men jag var mindre säker på er. Ja, vad säger ni? Kan vi vara ett gäng på fyra? Och jag är leadsångare? Såklart, det är ju din grej. Ja. JB? Jag vet inte. Jag har ju fått en erbjudande. Måste se vad de erbjuder för förmåner. Obegränsat med chokladbrownies. Med pekannötter? Oh, det älskar jag ju. Det kan vi säkert ordna. Yes! Tror du vi kan få in lite mer trumsolo? Och speciellt i den nya låten. Jag är säker på att rytmen är något som är perfekt. 1, 2, 3, 4! Prinsessan, du kanske kommer ihåg att du har ett prov i engelsk litteratur imorgon och att du har rätt mycket kvar att plugga på. Då så, jag ska överväga att acceptera din ursäkt. Absolut. Visst lät de mycket bättre unplugged. Kanske kan få lugn och ro någon annanstans. Aha. Simsalabim. Och porten mellan de två världarna öppnades. It's a fantasy come true.